och blod under en livstid för att fylla 3 tankfartyg. Det är 1000 gånger mer blod än Sveriges befolkning donerar på 365 dagar. Samma antal som du skall icke-budord i Bibeln. Ett av dem förbjuder ätandet av kameleonter, ett djur som inte ändrar färg efter sin omgivning. Till skillnad från bläckfisken som har blått blod och 3 hjärtan. Undrar hur mycket blod de kan pumpa? UR-play. Dödliga, vilda, rovdjur som jagar andra. Ibland blir de kompisar med sina byten. They're learning a new language. They're not learning the cheetah language or the dog language. And they've had to learn that through building relationships and trust. Oväntade möten i djurens värld. Omaka par i djurens värld. Tisdag i Kunskapskanalen. Det handlar om öl. Jag tror inte smaken har någonting med saken att göra. Och om politiska intriger och dolda marknadskrafter. Förutom att den inte får smaka äckligt. Jonas Magnusson har gett sig ut på den stora ölresan. 3.6. That's what we in Sweden call a folköl. I think it's a stella. It's a jupiler. Whisky. Yes. Oh. Oh. Jag tror att din absoluta tjeckiska favorit är den här. Ja. Allt du inte visste om öl i den stora ölresan. Start tisdag i 1:an. Alla vet egentligen hur skadligt det är att dricka alkohol, röka, äta fel, ja helt enkelt slarva med livet. Men om det bara var ens eget det gällde, har man dessutom ett barn i magen, är det direkt livsfarligt för barnet. Möt grann. Hur gör egentligen snäckor när de kryper? Så här, om man tänker sig den här dynghögen som en restaurang. Och varför är pilgiftsgrodor så giftiga? Mm. Och så blir de så här stora och jätteläskiga. Och Studio Natur är tillbaka till hösten, men vi vill ha dina frågor redan nu. Och det var Linné som började med det. Ja! Han håller inte med. Nej! Har någon här i tinget verkligen och riktigt troet att jag vill trække mig bli husmor? I så fall känner jag mig dåligt. Och därför vill jag nu låta det vara upp till den danske befolkning vem de menar är den bästa statsminister för Danmark. Danmarks mäktigaste kvinna är tillbaka. Ny säsong av Borgen 22 april i 1:an. Nu, gå nu. Akta dig, Lars. Det är in och ta kalvarna nu i rappet. Häng med Anders på en lite annorlunda älgjakt i djursjukhuset. Vad tyckte du om infångandet av Bengt? Nej, bättre än så. Jag kan inte gå. Det är inte lätt när patienten inte vill vara med. Jag går och akta en fot. Det verkar svårt, Johan. Nej, man ska tänka positivt. Alla redo nu. Alla vet sina positioner och är på plats. Det verkar inte gå någon dag, det här. Djursjukhuset, måndag, 1:an. De är enastående, vackra, vilda och vita. Direkt livsfarligt om man är ett litet lejon som måste gömma sig undan faror som hotar. Möt Shinga och Inkani, systrar och vita lejon.